Hallå då. Jag kunde inte låta bli när jag såg att jag hade möjligheten för att skapa en liten video som heter 404. Och jag tänkte jag skulle ta tillfället i akt att prata lite om vart vi såg i kursen, hur vi ska ta oss vidare och så. Vi har ju i kursmoment 1-4 egentligen bara gjort mobilanpassade hemsidor, först med Vanilla JavaScript och sedan med Mithril. Vi har långsamt men säkert flyttat oss mot mer native funktionalitet och lagt till lite features och så som går mot native applikationer. Från och med kursmoment 5 ska vi jobba med ett JavaScript-ramverk som heter Cordova, där vi porterar våra appar med hjälp av Cordovas JavaScript-API och egentligen kan göra fullfjädrade native applikationer med hjälp av JavaScript som vi sedan kan använda på både Android och eller iOS. Så nu tar vi steget på riktigt in i native applikationsvärlden och våra små JavaScript-appar blir till riktiga applikationer. Se fram emot att vi jobbar vidare med den här kursen och lycka till i kursmoment 4 och 5, 6 av projektet. Lycka till!